Hej välkommen tillbaka. Vi ska gå igenom polynom i matematik 3b. Och för att börja med, vi kan ta bokens definition. Det är ju i matematik M. Det står så här, ett polynom är en summa av termer där varje variabel har positiva heltal som exponent. Det vill säga 0, 1, 2 och så vidare. Den största exponenten anger polynomets grad. Så om vi tittar på den här polynom som vi har här. Fråga först, är den här polynom? Så vi ska titta. Det här är ju exponenten 3. Exponenten 2. Här är ju 1. Egentligen här också har 0. X upphöjt till 0. Därför x upphöjt till 0 är ju 1. Så 8 gånger 1 är ju 8. Man brukar inte skriva x upphöjt till 0. Sen skriver bara 8. Okay. Det är bara en påminnelse för er. Okej, okay. så. So, vi har ju grad där. Det, det är. Den största eller högsta är ju, tre. Det är ju grad. Sen vi har koefficienter. Heter det. Koefficienter är ju 5 för x och till 2. Sen vi har 2 för x Jaha, x till 3 menar jag. Och vi har negativ 2 för x till 2. Och sen vi har 7. Och sen vi har eh, konstanten också, konstanten. Och det är 8. Om vi gör likadant här, vi har graden. Så har vi 4, koefficienten. Vi har 3, 17. Och sen vi har konstanten. Här är ju negativ 9. Den tredje som vi har här, 2x plus 1 genom x plus 5x upphöjt till 3. Frågan är, är det här polynom? Okay. Här är det intressant. här, Vi har 1 genom x, kommer du ihåg att det är x upphöjt till negativ 1. Då är inte den polynom. Så den här tredje exempel här är inte polynom. Så om även jag har 1 upphöjt till 2 tredjedelar, x upphöjt till 2 tredjedelar plus 3x plus 15. Det är inte polynom heller därför att vi har rationella tal där, vi har bråktal i exponenten. Det ska vara heltal, positivt heltal. Okay. Eh, polynomet kan man använda som funktion också. Så, som ni ser här, vi har en funktion. Är f av x är lika med 3 x till 2 minus 4x plus 1 som repetition i 2b vet du att den här kan man kan man sätta, det här är vårt X då. Så har vi 3 multiplicerat med 5 upphöjt till 2. jag 4 multiplicerat med 5 och där är med 1. Så har vi 25 multiplicerat med 3. Här är 75. Så man, man, man räknar först den där exponenten innan multiplikationen. minus 20 plus 1. Så har vi 76 20 då får vi 56. F av negativ 3. Vi, ex, vi gör exakt samma negativ 3 upphöjt till 2. Subtermer 4 upphöjt till negativ 3. Addera med 1. Som ni som du har beträtt kanske, negativ 3 upphöjt till 2 är positiv 9. Så den här blir 27. 9 multiplicerat med 3, 27. och sen vi har negativ negativ det blir positiv 12 adderat med 1. Så har vi 27 plus 12 det är 39. Vi har 40 där. Okay. Och Sen har vi den här lite kanske konstigare. Det här är vårt X, A plus 5 så vi har 3 Multiplicera med A plus 5. Denna gången jag skriver den inom parentes. Varför det? Därför de hör till varandra. Minus 4, A plus 5, addera med 1. Den här är kvadreringsregeln. Bara den här är kvadreringsregel så har vi 3 i stört parentes. A upphöjt till 2, addera med 2 multiplicera med. A multiplicera med 5. Är där med 5 upphöjt till 2. Parentes subtraheroment. Vi, vi multiplicerar in negativ 4 till båda. Så Vi har negativ 4A. Och Sen negativ 20 plus 1. Nu kan vi förenkla lite. Så har vi 3A upphöjt till 2. Alltså vi vill multiplicera in. Den så har vi 10 gånger 3 då har vi adderat 30 A. Och sen adderar med 25 multiplicerat med 3 det är det ju 75. Subterrar med 4 A minus 20 adderar med 1. Så har vi 3 A upphöjt till 2. Och sen vi har 3 A. Subterrar med 4 A så har vi 26 A. Sen vi har 76 minus 20 plus 56. Det där, här nu då. En graf. Vi skulle leta efter f av 0. Det betyder x är 0. Så x är 0. här är det x som är 0. Vi går till självaste grafen så här är det 3. Så Det är lika med 3. Sen vi har f av 2, alltså vi har f av 2, här är 2. Alltså x är 2. så har vi minus 1. Den tredje där, vad är x om f av x är 0? Det betyder y är 0. Så här är i 0. Är här är det x. Och här är x. Det betyder vi har f av x. Ah, f av, nej, x av ett. Vi har två värden på x. X av 1 är lika med 1. Except for three. So the hair a bora repti hunsum. Okay, we have then här also some vi ska förenkla. So we have f of three plus ho, or send we have f of three. So we can reckon the f of three plus ho. So are we three plus ho? Uppskjut till 2 Minus 2 3 plus 7 Kvadreringsregel så vi har 9 addera med 2 multiplicera med 3 multi, menar jag 3 multiplicera med 7 Addera med 7 uppskjut till 2 Subtra med 6 Addera med, jag subtraherar fortfarande med 2H Så har vi 9 plus 6H plus H upphöjt till 2 minus 6 minus 2H Förenklar vi det, vi har 3 plus 4H plus h upphöjt till 2. Nu kan vi räkna f av 3. Så har vi 3 upphöjt till 2 minus 2 multiplicerat med 3. Så har vi 9 Minus 6 så har vi 3. Så, sen sätter vi in. Så har vi 3 plus 4H adderas med H2. Subtraherar med 3 genom H. Så har vi den på den. Här är ju 0. Så har vi 4H adderas med H2. Och i 2b så vet du att du kan faktorisera den här gemensam faktor är h. Så är det 4 plus h genom h. Så har vi svaret här är 4 plus h. Mm. Det är väldigt komplicerat kanske just nu men du kommer att jobba med den här mycket. De, de börjar introducera nu. Nej, i kapitel 2 du kommer att jobba med den här mycket så det är bra att lära dig. Okay, den här nu är, är det inga siffror så vi har f av a plus h den ska vi räkna först. Så har vi a plus h upphöjt till 2 minus 2 a plus h i parentes. De hör till varandra. Um, vad heter den? nu, så a upphöjt till 2 adderar med 2 a h Därmed H2, subtra med 2A, subtra med 2H. Så har vi A2, därmed 2AH, och därmed där H2 minus 2A minus 2H. Det är exakt samma. Och sen vi har också f av a Så vi har A2 minus så so, om vi lä lägger in den så har vi A2 Subtraherar med Nej, adderar med 2AH Adderar med H2 Subtraherar med 2A Subtraherar med 2H Och sen har vi Subtraherar med A2 minus 2A och sen har vi dividera med H. Jag har A upphöjt till 2 och därmed 2 A H. Plus 7 upphöjt till 2 minus 2 A. 2 H. Minus A upphöjt till 2 plus 2 A. Dividera med H. Så ser du att den här och den där är 0. Och den och den är 0. Så jag har bara 2 A H därmed H upphöjt till 2 så jag med 2H genom H. Så vi har gemensam faktor där som är H. Så har vi H utanför, så vi har 2A plus H minus 2. Det är därmed H. Så där är ju 2A där är därmed H minus 2. Som sagt, du kommer att jobba mycket av det här i kapitel 2. Så det är jätteviktigt att du tittar hur jag gör det så att du lär dig redan i det här kapitlet. Okej, okay. så när du är klar med genomgång så titta gärna i sidan 10 12 och gör uh, uppgifterna 10-19 till 10.29. Är det så alltså bra och vi ses till nästa genomgång.